Hej och välkomna ska vara till en ny video på min kanal. Idag så tänkte jag att vi skulle köra Bedwars i Roblox. Och vi har David med oss. Du har kört det här lite, eller hur? Japp. Men jag tycker vi sätter igång. Okej, så... Ja. Du har kört det här. Jag vet inte. Man ska samla det här då. Jag körde den här en gång i en live, tror jag. Vänta, du flyger. Så, jag bygger in sängen här. Okej, jag kan följa med dig om du behöver hjälp. Mm, jag behöver hjälp. Hoppa. Och sen, då! Åh, vi fick ner. Det här går ganska bra ändå. Yes! Åh, vi fick ut den här. Yay! Åh nej, vi kanske måste kolla så att ingen kommer till våran säng. Det verkar inte som det. Okej, jag kan köpa lite så här byggmaterial om vi ska och gå över till någon. Det verkar som att du liksom bara går till lag direkt och försöker få ut dem. Åh nej, grön kommer till våran ö. Åh nej, jag är jättelångt bort från våra ö. Det ser ut som att orange går på grön, och det är bra, för då kommer de inte hit. Okej. Åh nej, jag dog. Åh nej. Det är en orange där. Jag går från... Nej, jag ramlar ner! Nej. Jag kan få snöbollar på mig. Åh nej, jag kommer dö. Oh, jag tror jag kan försöka säng. Men jag fick sängen. Ah, nice. Okej. Vart är du nu? Jag är bara på bas och fixar armor. Åh nej, jag brukar hoppa ner. Åh, oh, jag får dem nästan! Nej, jag fick dem inte. Har man kan ta av sig armor? Jag visste inte det. Nej. Jag har ju typ aldrig kört där. Jag vet inte riktigt, ska jag gå över till mitten? Oj! Åh nej, rosa är vid våran ö. Jag kommer. Rosa kommer. Okej, du får börja slå. Det är bara slå av honom. Han har någon guldarmor eller vad det är. Du fick till och med rosa, va? Ja, jag fick den precis. Han hoppade på oss. Åh nej! Han blir short, jag ser ganska bra. Jag ska kolla om jag kan köpa det. Jag har 5 diamanter just nu. Mm. Jag kollar här. Jag har köpt det kostar 12. 12? Oj. Ja. Okej, men då får jag väl bara spara till det, antar jag. Nej, aj, ah! Det var typ fyrverkerier. Alltså, de spammar ju sånt där. Och det jag verkligen dö med det här? De kan inte träffa mig. Jag kanske inte ska dö med demanter. Tår du dem? Nej, jag kommer dö. Du tar dem. Jag tar han! Nej, de går före varandra! Nej. Jag är jättelåg så jag köper lite pir. Nej. Åh, okej, han är precis vid varandra. Ta han. Var kom tillbaka? Han är så dryg. Han bara springer ifrån mig. Jag får väl inte gå för han då. Ja, men jag går den andra talen mot honom. Ingen mer kan jag ta mitt. Nu kan jag köpa sharpness, tror jag. Jag kan köpa sharpness nu. Mm, det är bra. Så nu köper jag sharpness. Bam. Så. Ja. Vad skulle man kunna köpa mer? Oh, jag har TNT nu. Jag har 12 emeralder. Jag satt fast i mig. Ja, jag sa det. Han tar jävla emeralder. Jag går här och kom igen nu då! Nej! Jag ramlar ner. Jag ramlar ner void. Jag är inte alls bra på vanliga bedwars i Minecraft. Det är dåligt. Man kan köra i first person. Här står du igen. Okej. Okay. Nej! Det är folk här! Nu ser jag. Nu tar dem. Yes! Det fick hon! Hon var tydligen i ljusblå, tror jag. Eller? Nej, vänta. Jo. Cyan, eller vad det är för färg. Jag köper massa snöbollar. Vill du ha nytt? Ja, jag kan vara hon vilken sekund som helst. Vart är hon? Jag kan vara hon. Yay! Okej, bra! Okej, så då är vi in i en ny runda här. Det är typ ökenbana, typ. Eller? Ja, faktiskt. Jag fortsätter bygga in sängen då. Nej men åh, jag ramlade ner i void igen.
Jag kan inte det här. Dö! Fick sängen? Jag fick hon! Och jag får inte hon eller? Jag får inte... Okej, okay, jag dog. Åh, jag trodde det var... Åh, okej. Jag trodde vår säng förstördes. Tror du också att säng förstördes? Och nu köper hon någonting jag slår till honom. Jag fortsätter bygga in sängen här då. Åh, vänta, blå är ingen säng. Eller blå... Du, jag vet inte, jag gör inte så mycket. Nu har jag 6 emeralder, vad ska jag göra med dem? Sen när de fightas där borta vid lila. Är det du? Ja, det är jag. Skulle gärna börja ha helt igen. De är jätterädda. 12 har jag nu. Jag ska nog köpa lite demantar, tänkte jag. Om jag fick blå. Fick jag blå? Ja, jag fick ut dem. Nice. Super. Nej, jag ramlade ner! Jag ramlade ner med 15 emeralder. Jag fick sista laget. Alltså jag är så trött på mig själv alltså. Vet du vad de sista är? Nej, du vet inte. Då betyder det att de är med vår säng. Ja, de är vid rå. Är de vid rosa? Eller, nej, lila menar jag. Jag glömde bort vad färg är på. Nej, jag kommer inte. Jag vill typ hjälpa till. Jag har vunnit. Vi har vunnit igen. Alltså, ja. 2 raken. Du är ju jättebra på det här. Ja, vi vann igen. Nice! Woo! Hörrni, om ni gillar den här videon så får ni gärna tumma upp den och prenumerera på min kanal och prenumerera på Davids kanal också. Han vill ha 50 prenumeranter och han har precis börjat med YouTube. Så jag tror en video kommer komma upp nästa år, eller? På din kanal. Ja. Så att, ja. Ni får ha det så bra. Hej då! Hej då!